DIF-TV presenteras av Celsius, Fast och Kokovi. Ja, vi tänkte väl egentligen så att vi ville ha... Jag tycker att våra målvakter i fjol fick lite oförtjänt mycket skit. Jag tycker att de hade en tung period som precis som laget under hösten. Där de kunde ha räddat några fler matcher åt oss än vad som hände. Men jag tycker att de precis som laget spelade bra från november och framåt. Så vi ville egentligen gå in i det här året med en minst lika stark målvaktsbesättning när Jim Tellan slutade. Och vi tyckte att Adam var ju definitivt på uppåtgående. Han gjorde 7 fantastiska avslutande matcher i grundserien. Och var också helt okej i slutspelet. Så på så sätt så kände vi att Adam kände oss trygga med att gå in i det här året. Att hans utveckling skulle fortsätta. Och sen så ville vi ha så starkt möjligt komplement till honom som det fanns på marknaden. Och då föll valet till slut på Jocke Eriksson. Vilket vi kände jättenöjda med att få in. Och vi tycker nu att, jag sa det tidigare, att vi kanske inte har seriens bästa målvakt om nu Viktor Fast är det. Men vi har definitivt ett av seriens bästa målvaktspar. Och så som både Adam och Jocke spelar inledning av säsongen så finns det ju få som kan argumentera emot det just nu i alla fall.